Yo, what up och välkommen till en ny video. Idag ska vi faktiskt explora Gallberget i Halmstad. För att jag vet om att det finns typ såna här gömda bunkrar, gömda alltså militärgrejer. Och jag vill ju hitta en. Och planen är att vi ska hitta en. Så är du ny på kanalen, glöm inte bort att prenumerera. Är du ny eller gammal prenumerant, glöm inte bort att trycka på gilla-knappen. Och innan äventyret börjar, så ska mitt äventyr börja nu. För vi ska tydligen gå upp för de här trapporna. Så, nej, vi börjar väl gå uppåt då. Och så får vi väl se om vi kan hitta bunken. Eller någonting, någonting som är häftigt vill jag hitta. Någonting som är typ förbjudet att se. Hoppas ni gillar den här videon. Och glöm inte bort att prenumerera. Och så, det här var fett jobbigt. Har inte ens kommit långt. Nej, vi kör igång nu. Låt the urban exploring begin. Åh, äntligen snart uppe. Nej, ännu mer trappor. Nej, jag vill lite mer. Jag kanske kan ha hittat vår första grej. Vad är det där för något? Det där ser tufft ut. Men hallå, ekorre. Hey. What you doing over there? Hello, my friend. Hey. Where did you go? Jag snurrar runt. Oh, ja, nej, du får det bäst. Jag ska explora. Vad är det här för något? Det här verkar tufft. Vad är detta? Och det här ser inte alls läskigt ut. Jag har gått in hit själv. Tydligen någon som redan kommit upp. Don't open dead inside. Ja, det låter ju bra. Aha. Ser man se något? Jag ser ingenting. Vad är det här för något? Det här verkar skitläskigt ju. Hallå? Oh, jävlar vad djupt. Jaha. Hallå. Shit. Det här är sjukt. Okej. Nej. Okej, jag ska bara komma ner ifrån. Det där var ju sjukt. Okej, vi gör så här. Jag kommer inte kunna komma in här. Inte idag. Även fast jag vill. Plus jag tror jag behöver lite mer ljus faktiskt. Ja, det där var sjukt. Så ifall ni vill att jag ska undersöka det där, nu vad det där är, så lämna en kommentar. Skriv att ni vill att jag ska kolla upp vad det där är. Och gilla klippet ifall att ni vill att jag ska kolla vad det där var. För det där verkar det skitdjup. Som sagt, vill ni att jag ska kolla upp det, skriv det nedanför. Lämna en like. Och är det någon som vet vad det där är, så får ni jättegärna skriva. För det där var läskigt. Ja, det var synd att jag hade någon annan lampa så jag kunde se vad det var nere i den grottan, hålet. Men vi fortsätter och ser om vi kan hitta något annat. Jag tänker så här, om man ska hitta någonting som är ja, dolt, så får man ju faktiskt gå in i skogen och se om vi kan hitta någonting dolt. På tal om dolt, vad är det? Åh, herregud. Åh, spillernät, äckligt. Åh, vad fan var det? Det var mus eller någonting. Vad är det för något? Vad är allt det här? Hur kommer det sig att jag har bott i Halmstad så länge utan att sätta detta? En ringklocka. Ja, den ska vi inte ringa. Kanske blir borttagna av militären. Okej, okay, det här är typ Walking Dead material här. Vad är det här för något? Varför finns de här byggnaderna här? Okej. Okay. Och den är ju låst. Den där dörren har ju inte öppnats på ett riktigt bra tag. Spinnernät överallt. Vad är det här för någon konstig byggnad? Jag kan ju inte bara snurra runt. Ingenting. Vad är det här då?
senast. Jaha. Och den har inte heller öppnats på ett tag. Tillträde förbjuden för obehöriga. Livsfarlig spänning. Ja, det ska vi inte. Jag vill inte ha den spänningen i mitt liv. Jag har aldrig gjort såna här videos innan och jag vet inte riktigt om jag kan fortsätta göra dem, för att alltså, det är ju ganska svårt att hitta grejer som är gömda. Men vill du se mer ut av det här, så lämna en kommentar så jag vet om det. Och så får jag försöka fixa det helt enkelt. Naturpass. Alltså, trädet har ett pass. Nu är frågan. Vilket håll? Rakt fram? Höger? Eller ännu höger? Eller ännu mer åt höger? Vi går ner där och ser om vi kan se någonting där. Ja, vi kom ner på den här vägen. Det är en skylt där borta. Det står militär övningsområde. Livsfarligt. Vidrör ammunition, projektiler och beträdande av område sker på egen risk. Se upp för spärrar och signaler. Försvarsmakten. Ja, det verkar inte nice. Militärt övningsområde. Nej, tack. Vi fortsätter åt annat håll. Ja, men herregud, vad högt. Jag tror inte ens det syns på kameran faktiskt hur jäkla brant det här är. Som sagt, det är riktigt brant. Jag vill bara upp nu. Brant. Jaha. Jag vet inte riktigt vad jag ska. Den här skogen är hur stor som helst. Så, nu är vi utanför skogen. En lång väg i det hållet. Inte så lång det hållet. Det är en mast här i alla fall, så någonting måste ju finnas här. Ska vi gå ner där kanske och kolla om vi kan... Eller ska vi gå ner där? Där eller där? Vi tar där. Okej, okay, då ska vi se här. Här har de klippt väldigt mycket. Vi går här då. Ja, här har de verkligen... Vad är det för något? Här är en lucka av något slag. Här är en fläkt. Så någonting här måste det vara. Jag tror jag hittar någonting. Här är någonting, här bakom. Vad är det här för något? Oh. Det här var ju hur öppet som helst. Hur fan? Det här kan inte vara så här lätt att hitta egentligen. Det måste vara skitsvårt att se det här. Egentligen. Alla de grenarna har ju täckt allt det här. Vad är det här för något? Och den här är ju nyss ditsatt. Den här. Vad är det här för något? Ah, ja. Se ingenting. Hallå? Eller är det lås och bara smäller om det? Nej, det är jättelåst. Jaha, ja, det var ju kul. Två stora bunkrar vi inte ens ska komma in i. Men vi hittade ju ett ställe vi kunde komma in. Men det vill jag ju inte göra då. Jaha, nej, jag får väl fortsätta gå då. Se om vi kan hitta något annat tufft. Väl, kolla vad jag hittar. En disk, en gammal disk. Vad kan det vara på den, tro? Den är jävligt sönder. Den kommer nog aldrig gå. Här är ett barn som har sprungit vilse. Hittade en sko. Men vi hittar aldrig henne igen. Jag hoppas inte det är sant bara. För i så fall känner jag mig som en riktigt dålig människa om jag skämtar om det där. För er som bor i Halmstad och vill se de här bunkarna, så är det bakom sjukhuset. Precis bakom huset. Här är sjukhuset. Eller där är det riktiga sjukhuset. Här är liksom längst bort sjukhuset. Typ här bakom är parkeringarna och där borta, här någonstans, är bunkarna. Så nu vet ni det. Ja, hopp. Vi är tillbaks där vi börjar. Jaha. Vad tråkigt. Herregud. Sko, vad är det för något? Plastpåse. Kläder. Och det här ser ju jättedumt ut.
Okej. Jag tänker inte ta i det. Men kanske måste ju. Alltså det här ser ju inte jättebra ut. Hoppas fan det ligger någon dörr här nere, för då kommer jag skita på mig. Åh gud, vad äckligt, det är ju larver och grejer. What the fuck? Varför ligger det kläder i skogen för? Och allt annat skit. Vad är det här för något? Alltså jag känner att jag gör inte ett bra jobb att hålla allting fräscht i skogen. Parfym, underkläder, maskar. Vill ens veta vad det är i de där? Ännu mer kläder. Kläder, deodorant, nej, vet du vad? För mycket typ moderelaterat till det där. Fy fan vad äckligt. Så nu är vi tillbaks, i alla fall till den här sjuka grejen. Så vill ni att jag ska kolla upp vad det här är för något och kanske gå in med en bättre lampa eller någonting, så lämna en like, släng en kommentar, annars kanske det aldrig blir av. Det rimmar, det var snyggt va? Men ja, ni vet vad ni ska göra. Så vi ses i nästa video. Peace out!